Tidigt i morse utbröt en brand på ett hotell i turisthotellet Alanya i Turkiet. Enligt resebolaget Ving, som hade 78 svenska gäster på hotellet, så började det brinna i ett hotellrum. Och några gäster uppges ha förts till sjukhus för rökskador, dock inga svenskar. Branden är nu släckt, men enligt Ving så gick hotellets brandlarm aldrig igång. Och resebolaget ska nu starta en utredning av händelsen.